Hej Jacke.
Så. Ska bara kolla igenom lite vad vi har att kolla på. Där har vi. Ja, men det ser rätt stadigt ut här. Hej alla som är här, ni små modiga typer. Det blir en hel del ämnen idag. Så att ni kan ju vara beredda på det här. Hej Tyra. Ja det är. Hoppas ni har en bra torsdag. Ja, det är i alla fall. Sov lite på jobbet så gjorde jag. Det är ju en win. Efter jobbet, men i alla fall. Det är Zelda med. Jag kan alltid lyssna på Zelda. Hej förresten. Ja men det är ju så dumt ju. Men ja, lite jag ska inte köra så jättehårt på ålfisket. Jag ska kolla. Den borde vara. Det här är Soras domain från Ocarina of Time. Det är bara det att det är omgjorda versioner så att man kan använda dem på streams. Det är Game Shops som gör dem här. Jag kan rekommendera dem om ni vill använda dem. Well, it's finally over. Oj. Logan. Tyst med dig, Koffesila. Ja, ni ser ju där uppe. Sök. Det är bara att söka på Game Shops så har de en hel katalog med musik. Som är royalty free typ. Men vad bra, vi tar väl och kör igång lite nu. Börjar ramla in lite folk. Vi kan väl lika gärna dra av det här plåstret av ålfisket direkt. Så vår kära statssekreterare PM Nilsson får böter för tjuvfiskande av ål. Han får ett strafföreläggande efter att ha fiskat ål utan tillstånd. Ålen är som vi vet utrotningshotad. Vilket gör att privatfiske av ål är helt förbjudet. Och vi har inte så många ålfiskare som har tillstånd heller. Jag tror det är 20-talet. Fantomusen vägen nu.
Jag tror jag har ett 20-talet yrkesfiskare. Men privatfiske är totalt förbjudet. Jag ber om ursäkt för det merjobb vi har orsakat oss Havs- och vattenmyndigheten och hos polisen. De har viktigare saker för sig och det är viktigt att alla följer lagen, skriver han i ett inlägg på Facebook. Men och de fiskar på dispens helt, ja. Det var den 17 september 2021 som PM Nilsson tog upp 4 ryssjor, ett fiskeredskap i sin båt i Karlskrona. Plötsligt kom en båt mot honom med 2 anställda på Havs- och vattenmyndigheten som undrade om det var hans ryssjor. PM Nilsson nekade först till att ryssjorna var hans. Jag borde då sagt att det var mina redskap, men situationen var så pinsam och överrumplande att jag fortsatte neka. De tog namn och personnummer och tog redskap och fisk. Han ska senare ha blivit kontaktad av Karlskrona-polisen före jul, nästan 1,5 år efter händelsen. Vänta. Jävla telefon. Svenska värderingar i full effekt. Jag trodde det här ärendet var ur världen och blev överraskad. Han inte tänka klart och vidhöll mitt nekande. Det borde jag inte ha gjort. Jag tycker det är intressant. Uttalas. Inte fan vet jag. Det är någon jävla ålhov. Jag fiskar inte ål. Men han blir inte inkallad på förhör eller någonting. Han blir bara uppringd av någon snäll snubbe på polisen. Det är intressant. Tycker jag. Ändå. Enligt PM Nilsson har han sedan barnsben fiskat ål med hjälp av ryskjor då. Ålfiske är sedan 2007 förbjudet. Hur mycket ål har han fiskat olagligt egentligen? Det här borde gå att utreda. Han fick inte så jävla mycket. Var det 36 000 eller någonting i böter? Hade han varit yrkesfiskare hade de inte varit så snälla. Nej, precis. Det är så kul. PM är en personlig vän och jag kan intyga att få personer kan så mycket och bryr sig så mycket om djur och natur som han gör. Du fiskar en utrotningshotad ål. Wow. Det är väldigt få personer som år efter år lägger ner så mycket energi och volontärt arbete för ren natur och miljö. Oh, fuck off. Det är så mycket bullshit kring det här. Nu är inte det kanske det allvarligaste brottet, men den inte tänker på är att sedan PM Nilsson som ung blev nedsänkt i en brunn av sina halvbröder och fångade en brunnsål har han haft behov av en emotionell supportål. Så det är så jävla bra inlägg alltså.
Det där är en rätt intressant, det som Mia sa där. I Norrland finns det inspektörer överallt tydligen. PM Nilsson vill bara fånga exakt 101 ålar för att sy en kavaj i ålskinn. PM Nilsson fick sparken för att han gjorde 1000 ålar på Ulf Kristersson. Så jävla många bra inlägg på det. Jimmy är snabbt ute med åtgärder mot illegalt ålfiske i Blekinge. Vi kräver visitationszoner, anonyma vittnen, undantagstillstånd. Ta hjälp från militären! Klart PM Nilsson ska få äta utrotningshotade djur. Man måste ju passa på innan de är borta. Fiskar ål vid stadshuset med PM Nilsson, Tobias Billström och Erdogan. Väldigt mycket bra takes i alla fall om ni går in på taggen PM Nilsson under trendar där. Skitroligt. Vad ska vi ta nu då? Vi kan ta och titta på någonting. Så Logan Paul har ju typ torskat på sin kryptoscam. Tänkte vi skulle gå igenom det här på vilket sätt han gör det. För det är inte riktigt så att han helt fullt ut erkänner. Så då därför använder vi oss givetvis av Coffeezilla som kan det här. Well, it's finally over. Logan Paul apologized. Coffeezilla, your slimiest. He is a lopsided journalist with an agenda, more like an internet criminal. Oops, wrong video. That was the first response. He actually apologized in another response. It's like a little gnat. It's like a little annoying gnat. Bothers me. The defamation lawsuit, that is happening because this is wrong. This is wrong. Hold on, wait a second. That's not it either. Turns out it's actually on his secondary channel. That's why I couldn't find it. It's entitled, Thank You, Coffeezilla. It's the third response from Logan Paul, and it's a pretty big change in Logan's attitude so far. So let's see what he has to say to us. Coffeezilla is not a criminal. Oh, that's a relief. I thought Logan was going to hire him. But in all seriousness, this video does have some major admissions in it I want to go through. For one, Logan apologizes to me. I called him. I apologized. My initial response to his series was that of fire and ego. Not only that, Logan also pledges a $1.3 million refund plan for people who bought his NFTs. I am personally committing 1,000 ETH to this, which is about $1.3 million. In addition to that, he also promises to finish CryptoZoo, which was left abandoned. And then step 3, obviously finish and deliver the game as outlined in the white paper. Now, I'll be honest, this is a big change in tone, and honestly, a lot of this is good news. It's great that victims are going to get something back. Logan seems to acknowledge his continuous lapse in judgment. He's not suing me, which is also cool. And frankly, this new response is just way better than his last two. I think we can all acknowledge that, while also acknowledging that it's not really a perfect response.
Man bör ju ha i åtanke att anledningen till att Logan Paul har gjort tre videos är ju att hans advokater har nog sagt åt honom att de andra två inte dög. Utan är tvungen att fixa till det där lite så att det inte blir värre för en. Either. There are still major problems here. Like, for example, many of the victims just have been ignored in this response. A lot of accusations have gone unanswered, and worse, Logan still seems to be playing the victim a lot. So, in this video, I'm gonna do my best to give Logan credit where credit is absolutely due, while also sharing moments where I think this apology fell flat. And let me start with a positive. For example, I think if you're an outsider who... Ja, jag kommer ha en teori på det här sen. Med varför den faller lite platt. För jag tror också det har med lag att göra. Was not affected by this scam and you wanted a reason to love Logan Paul again, I think this nails it. I mean, he's giving back some of the money, he's apologizing. So if you're a card-carrying member of the Low Gang, you can rest easy here. Logan says he's sorry, he says he's making things right. And I think that's the point of this video, is to speak to his core audience, to tell them he didn't scam anyone. And for what it's worth, I think Logan succeeds here. The problem is, I don't think I or the CryptoZoo holders were who Logan was really addressing here. And this is where the response falls more flat, because he doesn't adequately address the real victims of CryptoZoo, which I think they're rightfully angry about. And I wanted to spend some time talking about that because, again, they've been the heartbeat of this whole story, and they feel very differently about this response than Logan's core audience does. They don't feel like it's enough, and I want to talk about why. Starting with the $1.3 million repayment plan, because obviously this is the strongest part of Logan's entire response, actually opening up his wallet, and I don't want to minimize that in this video. I just do want to put it in context, because $1.3 million is a lot of money. Det är det som är det sjuka, att de bara kan kasta ut $1,3 miljoner där. Så snabbt. Vidrigt. Det är inte sagt. Fortunately, the scam was much bigger than $1.3 million. So the fact is, most victims are not going to be made whole by this plan. Just in Zoo coins alone, blockchain evidence shows $7.7 million was stolen by Logan's team, depending on who you believe. And this refund does nothing for those victims. It doesn't even apply to the holder of Zoo coins at all. You get nothing if you bought this in-game currency. This refund only applies to current egg holders. So they can cash out that NFT for the initial mint price in crypto, which matters sort of because crypto has crashed a lot. So even though people spent $2.5 million on these eggs, in order to refund all these holders at mint price, it now only costs $1.3 million in today's money, which again is nice, but doesn't do enough because the Zoo coins were most of this scam. I mean, that's where most of the money was spent. It wasn't just on the NFTs. It was on this in-game currency, which Logan seems to have no intention of refunding. And his response for why is pretty bad. He responds to somebody who lost $80,000 who told him, "I hope this isn't just doing what you have to do technically to not get sued." Logan replies with a screenshot of his white paper and later explains to another member of the Discord, "I believe there has been a misconception here. As outlined in the white paper, Zoo was created to support CryptoZoo and was not intended to be an investment vehicle." Harkel. When you sold or bought is not my decision. And look, to be fair to him, there was a misconception that Zoo was an investment vehicle, but it's a misconception that he created. I mean, he's the one who said CryptoZoo was a fun game that earned you money, and how it earned you that money was that your NFTs earned you Zoo tokens. You know, things that were supposed to have value. That was the whole point of the game. So to suggest that these coins weren't advertised as valuable or an investment vehicle is insane, especially since Logan's own team Jo, men det har väl med FTX att göra, Sam Bankman-Fried dem. Och hans flickvän Freak-Nazin had rules for selling based strictly on the value of said investment vehicle. Quote, rules for selling, no selling until a $200 million market cap.
So I think it's fair to say if Logan's own team were buying zoo coins early, waiting for them to go up in value to a certain level and then selling them, that sounds like an investment vehicle, albeit a very stupid one. So this explanation definitely doesn't hold water, and Logan obviously just doesn't want to be on the hook for zoo coins. Instead, he just kind of wants to refund the much smaller part of the NFTs. What makes this even worse is that this refund doesn't even apply to everyone who bought these NFTs, because some of these people sold their NFTs at a deep loss thinking that CryptoZoo was over, that it was abandoned. And there's actually a way you could have tracked this whole thing, or Logan could have, and, you know, found a way to repay all the people who lost money on eggs. But instead, this refund only applies to current holders, meaning nobody who sold during the year and a half this project was abandoned gets anything back, which is a large percentage of the actual victims. And this is pretty bad. This was brought to Logan's attention by one of the people in the Discord. Joao says, quote, Logan Paul, what will happen to the people who sold everything at a loss when the project appeared to be, Jag vet. Namnet är perfekt. quote, abandoned? Will everyone who minted be able to get that refund, or just the current owners? Now, in reply to this, someone in the Discord said, if you sell, you lose common investing knowledge. And Logan replies, seeming to agree with this idea, which is just kind of a terrible perspective for Logan to have when he seems to be saying that he wants to refund these people. And he's the reason a lot of these people left. And this is where Logan's new apology starts to ring more hollow. It's in all of the follow-ups after the response video, because I don't know if he can help himself from betraying how he really feels about this, because in another Discord exchange, Logan says, please do not put any more money into CryptoZoo, which, by the way, is quite reasonable to say. But then somebody follows up and says, guys, can someone explain what he said with not investing? But rather than replying, oh, guys, I just meant like I don't want anyone else losing money, or, you know, I don't want anyone else recklessly gambling, Logan replies instead, quote, I will no longer... Holy fuck! I will no longer be the scapegoat for anyone's financial... Jesus Christ. ...be the scapegoat for anyone's financial decisions, which is a wild response for someone who's claiming to refund people, because it implies that he thinks he's the victim here. And this is just insane to say as the face of this project, which got everyone involved, because I think it betrays how he feels about this situation. He doesn't seem to see anything wrong with advertising a game that will make you money, it never delivering, millions of dollars being stolen by criminals he hired. And then when all of those people want their money back, he feels like he's the scapegoat. Like, oh, these guys shouldn't have believed me when I advertised to them a fun game that will make you money. Jesus, it just doesn't make any sense. I mean, Logan had a simple job to do. All he had to do was just come out, apologize, get as much money back for the victims as possible. But he himself can't help but play the victim here. In fact, I have a third example of how Logan might really feel, because Logan tweeted right before this response. He says, quote, the Matrix is real. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Han kommer bli en tater. Fy fan, jävla äckel. Ja, jo, så är det ju. Men USA är ett väldigt svårt land att bo i. Så att om man märker att det finns någon investment så här, så gör man kanske den. Problemet är ju de som har lagt liksom hela sina besparingar. Pray you never become its target. Now, I guess he's trying to channel Andrew Tate here unsuccessfully, basically saying like, I'm getting attacked, not because I did anything wrong or scammed anyone. I'm just too much of a truth teller. I'm just an enemy of the system. That's why I must be getting attacked. But if that's the case, we then have to wonder, did the Matrix force you to apologize? Did it force you to hand back 1.3 million? I just think comments like this go so far to undercut his apology, because it's very clear that instead of actually like caring about the victims, he feels like he's a victim. I mean, he's saying like, oh, pray you never become its target. Who's the Matrix though, Logan? Like, is it your fans who got robbed? Who are the agents coming after you? I know it's not me. I know you're not saying I'm the Matrix here in my $10 million studio, because after all, you're thanking me. You're thanking the Matrix. Like,
What is this response? It's so childish, the way he speaks about this stuff. Jo men, såna här barn som Logan Paul ändå är, kommer aldrig lära sig att ta ansvar för någonting överhuvudtaget. De är ju... Vad ska du upp där och göra nu när hon är där? Ska ni slåss uppe på garderoben? Nej. Det är bra. De behöver ju aldrig lära sig att ta något ansvar. Det är det som är problemet med dem. Det är samma med Sam Bankman-Fried som... And again, this isn't to be dismissive of Logan's actions if he follows through, because there is a lot of good that 1.3 million can do. And you know what? If he goes back and he finishes the game, that's also good. But it's just so frustrating when the good that Logan seems to be doing, he's doing the bare minimum of at the last possible second with motivations that seem to be, in the proper context, to say it lightly, irreparably tainted by self-interest. Now, I'm not going to address Logan's other 2 response videos, which are mostly like attacking me, because Logan sort of walked those back now. He's apologized. He said he was going to delete them. I think he deleted one of them. The other one's still up. I don't know if the impulsive episode's going to go down. Either way, it's just much less interesting now that he says he doesn't like mean it anymore. He's not going to sue. So I don't feel the need to publicly defend myself. If you're curious about... Han kommer inte stämma Koffesilla för att förmodligen har Logans advokatteam, som det förmodligen är, sagt att nej. Så det är ju inte så att han är ledsen. Han är ju bara ledsen för att han blir påkommen. About all the wild stuff that was wrong in those first 2 responses. I'll put the video live on my Patreon, but I didn't want to release it at the time because I thought there was a better chance at getting a good ending for the victims here if I was a bit more diplomatic with Logan at this critical juncture when he was deciding whether he was going to give money back or not. I don't know if I succeeded in moving the needle, but that was certainly my intention. Either way, now that Logan has responded with his plan, and I've given my perspective on how much I think it's rooted in, self-interest versus a genuine, attempt to help out the victims, I think this is about as much as I'm going to be able to contribute to this situation. I mean, I do think it's incredible that even $1.3 million came of this, while I also can acknowledge that it's not nearly enough for the real victims of this. Hey, Noah. I'll follow up in the future to make sure that he actually gives that money away. But for now, I think most of the CryptoZoo victims, if they're still hungry for justice, are going to have to take it up with Logan in ways that are different than I can do on YouTube here. Which, by the way, I think some of them are. In fact, I just saw a lawyer on YouTube, Attorney Tom. He's going to start the legal process going after Logan using stuff like the arbitration clause in their terms of service. So I just wanted to say, if you're a victim of CryptoZoo, you can check out that video, which I'll link to you if you want, or consult with a lawyer, because I'm sure for the people who lost a lot of money, this is certainly not the end for them, because they didn't get a full refund, and I'm sure they'll be seeking one. But even though it's not the end for them, it is the end for me for now. This is the end of the CryptoZoo saga, and I wanted to say and give a huge heartfelt thank you to everyone who viewed this and supported me throughout this. It's been insane, the level of support when Logan was threatening us, and I do not take it lightly. There is an alternate universe where if that hadn't happened, Logan would feel emboldened to sue me and probably not give much back to the victims. So it's your support that made all the difference and got the victims at least something. Alltså, jag är väldigt glad över att kryptovalutorna började krascha innan det här verkligen satte igång i Sverige. För vi hade ju ett par startup scams typ som började. Men de verkar liksom ha fastnat lite i i startgroparna där, eftersom kryptovalutornas värde helt gick ner sig. Vilket är bra. Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag har för mig i alla fall att de inte är sams.
Tänkte att vi skulle kolla lite på lite absurda polisgrejer också. Den här är så jävla sjuk alltså. Ska vi se. Jag följer en kanal som heter Audit. Där de går igenom vad poliser får göra mot varandra. Och den här heter Trooper forces cop to ID himself. Det här är så jävla roligt. Ja, jag vet det. Welcome to Audit the Audit, where we sort out the who and what and the right and wrong of police interactions. This episode covers displaying firearms, professionalism, and identifications, and is brought to us by Fanta's channel. Be sure to check out the description below and give them the credit that they deserve. On May 31st, 2013, plainclothes officer Robert Dubois of the Bergen County Sheriff's Office stopped a minivan on the New Jersey Turnpike in Leonia, New Jersey. While he was conducting the stop, an unidentified trooper from the New Jersey State Police noticed the situation and also stopped his cruiser on the side of the road. The interaction that followed was recorded on the state trooper's dash cam. Tack Unitram för follow. Okej, så det som händer nu är att det står en civilsnut här som har stannat en bil och så kommer det en state trooper och stannar bakom civilpoliserna. Det här är så sjukt. On the side of the road. The interaction that followed was recorded on the state trooper's dash cam. Blue guy's caravan. You! I want to see ID from you. From you. Right in there. County Police. All right there. Don't do that shit, brother. Shut your mouth. I'll do it if I want to. Listen, I want picture ID. Look at picture ID. You better have a good reason why you're whipping your weapon on me. I do. Right? I do. You had what? Armed robbery. You had police impersonator. I see what you got here. Back up. I gotta back no, you're not gonna tell me to leave here. This is my spot right here. Don't move. Don't move. Don't move. The state trooper draws his handgun and approaches Officer Dubois, later claiming he had unholstered his firearm because of a series of recent armed robbery carjackings where the suspects impersonated police officers. According to the New Jersey Attorney General's use of force policy for the year 2000, which appears to have been in place at the time of the incident, quote, a law enforcement officer shall not unholster to secure an element of dangerously all subject situation which destructive reasonable use of force, blah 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 blah. Result in a note that it may believe or hear whether the firearm trooper simply unholstered his weapon or pointed it at Officer Dubois. But based on their conversation, it seems most likely that the trooper merely drew his firearm without pointing it. It is highly probable that a trooper unholstering his weapon when approaching the scene of a potential armed robbery would be found reasonable under both the prior and current versions of the use of force policy. And while it is less likely that pointing the firearm would be considered to be in line with the new policy, there is at least an argument to be made that the trooper had a reasonable belief that it could be necessary for him to use deadly force under the circumstances. Okay. Yeah, all right. Yeah. Nah, you don't. Apparently you don't. Eyes front. Why are you looking at me? I'm looking front for a minute. En till kommer in nu. I work here. I work why you mother. Get out of my face. Get out of my face. Get out of here. You know what's going on out here. You know what's going on out here. You know what's going on out here. You don't know what your hands up there. You don't take them out of your face. I work out here. I work out here.
up! You know what goes on out here! You fucking rules! Fucking rules! The fuck out of here! You know what goes on out here! You don't know what goes on out here! You don't give me a chance! Go fly to your door! Tell your boss to call me! George Escobar! No, alright, Escobar! Bro, you don't want to hear the story! You don't want to hear the story, bro! You don't want to hear the story! Yeah, costume! Go yourself! Costume out of here! Yeah, alright! Sergeant Gabriel Escobar arrives at the stop, and although it is difficult to determine who's saying what on the dashcam footage, all three officers appear to scream profanities at each other for an extended period of time. While neither the New Jersey... Alltså jag väntar nästan att det skulle bli en shootout. that screaming profanities at an officer from another police agency would violate the tenets of professionalism required of both the state trooper and the county officers. You put your gun on me! Scumbag! You want to scumbag? You! If you didn't have your uniform on, I'd wipe the street with you, bro. You put your gun on me! You said police, scumbag! What do I look like you? Arrested them, 3 of them in the last month. 3 of them in unmarked cars. Arrested police impersonators. So don't come out here rocking a uniform. You're better than anybody. You know who I am. Really? You know who I am. I don't know who you are. You my ID. Arrested police impersonators. That's best, bro. Do they have this? Did I see that when I first walked in? But you saw it afterwards, scumbag. What did I have? Did I throw you out? Arrested police impersonators. That's right. It's a rookie move. It's a rookie move. You know who I am. The state trooper claims that he demanded Officer Dubois' identification because of the recent string of robberies involving police impersonators. In general, there is no obligation under New Jersey law for an individual to identify themselves to the police, even if the officer has reasonable suspicion to detain them. New Jersey does not have a stop and identify law, and courts have determined that the state's obstruction statute, which is codified in Section 2C 29 themselves, attempts to the underlying right to reputation, demand that a person provide identification, and charge that person under the obstruction statute for not complying. Of course, for an offense related to the impersonation of a police officer or carjacking if he refused to provide any evidence that he was actually a police officer, given the fact that he was in plain clothes. Wait, take a picture of this. Hold on. Yeah, okay. Yeah, Mr. Stuff Guy. Yeah, you don't know the story, bro. You don't know the story. You just got out of the academy. Yeah, all right. You just got out of the academy. You see a uniform, that means I got out of the academy? No, because you're acting like that. You don't know the story. I just told you the story, and you're still acting like what does that mean? I just told you the story. So when you're playing close guys, do that. So vi pratar gris på grisvåld. The hogs versus hogs. Well, listen, when our playing guys are out here working, they let us know. I don't come out to report because you're not from here. You don't know about here. Where are you from? The mall town? That's right, because I only got 6 months on the job. Because it's an issue now. Now it's an issue. Now it's an issue. First of all, I'm not making an issue of it. I work out here. I work out here, all right? Oh, you're not making an issue out here? You can come here ranting and raving, telling me to get the out of here. We just do that? I think we just settle this out here. I'm not going to say nothing. You want to call you boy up. I'm telling you. I tried to explain it to you. We've had 3 police impersonators. Cap vest and all. Jag bara säger, fan vilken ful jävla uniform de har. De här state troopersna. Shipping out here, robbing people. You know what? Carjacking, guns, the whole 9 yards. If you don't believe it, I want my detectives to call you. I want them to personally call you because I'm a rookie and you don't. I don't know what's going on. Just calm down. Now, calm down. Because we're not getting anywhere yelling at each other. Right? If that's the case, then you know what? No, I'm lying, bro. I'm lying. I come out here typically and put my gun out on police because that's what I do. That's what they teach us 6 months out of the academy to do. I want them to call you personally because you know what? Apparently my word's not good enough. So I'm going to leave it as is. After the incident, State Police Superintendent Colonel Rick Fuentes issued a statement giving his full support to the trooper involved, claiming his actions were, quote, fully justified, given the recent carjackings involving police impersonators. The statement made no mention of... Police impersonators är
är ett problem. Folk har börjat skaffa så här blinkande lampor och grejer. Jag har sett massa sådana fall på YouTube också. När de kommer till, och de åker omkring och stannar folk och ger dem böter och grejer. Finns det mer? Throughout the encounter. Nej, det är bara han. Men det är också så jävla bra att de olika polisdistrikten inte har koll på varandras bilar, eller de olika liksom myndigheterna. Det är ungefär som när FBI börjar bråka med CIA assets. Jag har en till snuthistoria vi skulle kunna dra. Men jag tänkte att vi tar den via Charlie. Eller Moist Critical. Nej, det är inte lätt. Men har vi tittat hur det gått för Crowder då? Nej, vi ska titta lite på det för ska titta på det här. Vi ska kolla på den här lilla grejen först bara. Det är den. On the surface it's seems like Batman and I have nothing in common, but nothing could be further from the truth. There is one thing we share, and that is an obsession. Batman is obsessed with justice. I'm obsessed with goofiness. Wherever there is goofiness, I will be there. I'm drawn to it like flies to Steven a porta Crowder. potty. I can't help myself. If I was one of the Crowder fortfarande. Åh gud ja, han blev erbjuden $50 miljoner av Ben Shapiros företag Daily Wire. founding fathers of the United States of America, the unalienable rights talked about in the Declaration of Independence would have referred to life, liberty, and the pursuit of goofiness. Now, why am I mentioning this? Well, because I have one hell of a story to share with you today that I'm sure all of you are already aware of because it's been memed to death. But I haven't talked about it. And you know what? That just doesn't sit right with me anymore. So let's talk about the massive police scandal that's gone on this week in Tennessee, where 5 officers were fired after it was revealed that it was basically just a fucking porno set at the department. It came out that at least 5 male officers were engaging in sexual relations with a female officer, whom is married, by the way. And they were sending dick pics, taint pics, butthole pics, whatever, all kinds of photos of their genitals, and having sex at the police station on duty, and having girls gone wild type parties. This sounds more like a frat house out of an American Pie movie than it does a department that's supposed to protect and serve the community. Jag tycker det låter precis som ett snuthus i USA. The only thing that was being protected was their penises. Maybe. They probably weren't even using condoms. No jimmies. It was probably raw dog. But what they were serving was spaghetti and meatballs. Hold the spaghetti. Just the meatballs. As they were clapping against the cheeks of Officer Megan, whom engaged in many sexual encounters at the department while having a husband. Obviously, that's a pretty horrible thing to do. And it's also very weird that it went on for so long. Just a very weird situation overall. But before I get too deep... Ja, men det började väl med en. Och sen kom någon på. Då blev han inbjuden. Och så kom någon annan på. Då blev han också inbjuden. Och så kom någon annan på. Och så blev han också inbjuden. Och ja, hon har just lyckats få fem poliser avskedade. Deep, there's something else that I think's a little weird. And that's people who don't drink G Fuel. More specifically, they don't drink Divine Peach G Fuel. The most delectable flavor to ever exist. This, I'm pointing in the wrong direction. There we go. But yeah, Divine Peach is the best flavored beverage of all time. It is a fantastic, beautiful energy drink. Man kan ju kalla det hon har gjort där på polisstationen för direct action. And there's also a new one right around the corner that you can pre-order now. It's actually a Gundam collab with G Fuel. So they have a new flavor called MS M30. Click the link in the description below.
Now, back to the topic here. This is a pretty fucked up situation. This is why you've probably been seeing her photo on every single meme or piece of content that refers even lightly to cheating. It's because of this story. There's a lot to unpack here, such as like hot tub parties, which a lot of sex, clearly. But one hotspot was actually at the police department's own gym, where a lot of oral sex seemed to be happening there. So I guess this gym membership came with a happy ending. It sounds like more dick was getting sucked at this gym than at the casting couch. Now, like most people with a soul, when I read this story, my heart broke for the husband in this situation, because not only has he been getting cheated on for such a long time, he got cheated on to such a ridiculous degree that it cost his wife her job, which is obviously a big blow to the household income. Ja, det måste vara så sjukt att få reda på en sån grej. But buckle your seatbelts, because this is where the ride gets a little bumpy and very interesting. After all this news broke and the husband found out, he made a statement saying that he supports his wife and will stand by her as they work through this problem in their marriage. Ja, det där kommer sluta i mord. I'm not here to opine on that. Whatever makes you happiest, I suppose, but goddamn, fucking jinkies. Zoinks, Scoob. Ironiskt, men det har de ju inte, alltså nu blir det som en, det är 5 stycken som blir sparkade. I'm wishing their marriage the absolute best. I'm sure any day now she will be announcing her OnlyFans, and I'd wager a guess we might see some cameos, guest appearances from the old boys in blue down at the Tennessee police headquarters there that are now also out of a job. But anyway, yeah, just kind of wanted to go over this story a little bit because... För fan, Charlie. Men det var den andra snutgrejen som hette. Jaha, du menar så. Ja, jag kan inte styra vad Charlie säger. Jag tänker inte täcka den här nyheten själv. Men det är väl bara så som media skriver om det, antar jag. Jag tror inte att det var på hennes eget bevåg bara. Hon kan ju bli state trooper istället. Ja, men hon behöver ju bara flytta... vad heter det, typ stad eller delstat. De gör ju inga sådana checks. Det finns mängder av sådana som man kallar för gypsy cops. Skulle inte förvåna mig om det var det... Jo, alltså jag tror att det är flera vetat om det. Men liksom, det kom nog ut. Och så inser man att det kommer brisera, och då behöver man ha scapegoats. Det är så det brukar fungera ungefär. Uttänkt på sajt, förlora jobbet. Ja, det är dumpen nu. Hej Battle Pants. Ja, snart är det... hoppas för... Nej, jag tror inte hon har farit illa på det här sättet. Och det är alltid lättast att slänga. Ja, framförallt i USA är det ju väldigt lätt. Då ska vi se. Vad ska vi göra nu då? Nu har vi haft lite roligt. Ändå. Det bestämdes idag också att Sverige ska börja gå efter woke culture på våra högskolor och universitet. Och cancelkulturen som finns på våra universitet tydligen. Jag vet inte vad de håller på med. De bara kopierar USAs kulturkrig rakt av.
Vår expertmyndighet ÖK får nu i uppdrag att djupdyka i olika fall ute på universiteten och högskolor. Målet är enkelt. Den akademiska friheten för enskilda forskare måste försvaras. Okej. Ja, det låter som... Ja just det, de har ju han som sympatiserar med Engström med. Jesus fucking Christ. I förundersökningsprotokollet finns bifogade chattar mellan forskaren och Theodor Engström där de skriver om forskarens medlemskap i högerextrema grupper. De chattar om vapen, att det vore mycket underhållande om Fredrik Reinfeldt blir mördad och att forskaren tycker att det är roligt att i sitt arbete debattera mot judiska forskare och ingen vet att han är smygnazist. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Nazism får aldrig höra hemma i universitetets korridor. Hur fan ska ni kontrollera det här? Han jobbar ju uppenbarligen fortfarande kvar. Ja, det är som det där som när Ebba skrattar eller när Magdalena skrattar åt Ebba Busch Thor. Det är ju också helt hysteriskt roligt. Det borde ju gå att hitta här, va? Vi kan ta det efteråt, Magdalena Andersson. Kan du få berätta vad som var så roligt för allihopa? Men, jävla meme. Men om vi ska vidta... Vi kan ta det efteråt, Magdalena Andersson. Men om vi ska vidta... Vi kan ta det efteråt, Magdalena Andersson. Kan du få berätta vad som var så roligt för allihopa? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jag vill bara påpeka det att i andra parlament så slåss man och grejer. Ett litet fnitter är inte så jävla farligt. Säg att jag stavade fel på Magdalena Andersson. Stavar som jävla Sveriges. Ska vi kolla vad Crowder-nyheten är då? Nej, vi kommer inte kolla på Crowder. Pengar har de i alla fall. 50 miljoner för start och 25 miljoner för förlängt. Ska vi kolla.
There's a big feud breaking out tonight between two of the biggest names in right-wing media. It pits Steven Crowder against Ben Shapiro's Daily Wire. All over 50 million offer for Crowder that he found so offensive he leaked the terms of the offer. Jo, Kenneth Owens griftar väl fortfarande någonstans, antar jag. In his video, Steven Crowder insists that this is a slave contract. Then the Daily Wire revealed that this slave contract was for 50 mil over 4 years. 4 weeks of a year, off a year, and Crowder never working Fridays. Not a bad deal. Nu har man pengar, kan jag säga. Som en tjock Crowder. Oj. Så måste vi givetvis dra upp lite Timbro. Fast det var inte den där jag ville ha. Den här har vi ju typ redan sett. Kajsa Dåstad är ute och dum i huvudet igen. När det gäller forskning och skatters påverkan på hälsa gäller det att hålla flera saker i huvudet samtidigt. Bla bla bla. Timbro hjärnan, ja. Alltid Timbro hjärna. Just det var det jag skulle ta också. Ivar Arpi är sur på drag queens givetvis, eftersom det är indoktrinering. Jag kom på det då att om dragshows är indoktrinering, då borde ju Ivar Arpi rimligtvis också tro på omvändelseterapi. Det tycker jag att man bör fråga honom om. Timbro, ja. Kajsa Dovstad är ju, hon är ju skribenten som blev livrädd för att hon inte hittade svenska köttbullar i någon jävla livsmedelsbutik någon kväll. Och inte kände sig hemma i Sverige och hade sitt så kallade Jimmy moment. Snart barn- och ungdomsansvarig i en regering och där försvann skollunchen. Helt övertygad om att han måste göra det så som han håller på just nu. Ska se.
då var stor om Don Park? Jaha. Har han dömts igen? Ja just det, men det var väl det han redan var dömd för. Så FNs rasdiskrimineringskommitté ger honom rätt. Gör det nu? Ja, Follostan, det är verkligen så. Så jävla... Jag vet inte fan. Här inne i... Käften. Det verkar också som att... just det. Chang Frick och Kent Ekeroth står ju bakom, alltså sponsrade ju Paludans jävla turnéer med koranbränningarna. Men det verkar också som att Chang Frick har ett program i Riks. Ett eget program då. Ska se. Ta fram Riks här istället så att ni får vara med lite. Senast var han gäst hos Allard. Ja, det står ju det i tweeten där också. Jag trodde han bara gästade ibland, men det visade sig att han har ett helt eget program inom det. Ska kolla om jag hittar, eller så hittar jag något annat dumt där inne. Dick Eriksson. Pensionären Lars får över 1000 kronor. Men det är inte han som hade det skitstora huset, eller? Jo, det är. Sprängningen på journalisthäta Södermalm, då reagerar media. Media reagerar ju för fan oavsett när det sprängs. De är så jävla syltryggade. Så jävla djur. Ja, jag såg att han det här arslet lite mera höger. Men eftersom Chang Frick ska vara fristående så blir det ett problem när det gäller att de har betalat Paludan för att göra den här koranbränningen utanför Turkiets ambassad. Vänta, vad är det här? Skribenten är det en hitpiece? Är det en hitpiece? Moa Berglöf var tidigare statsminister Fredrik Reinfeldts talskrivare och den som skrev talet där han bad svenskarna att öppna sina hjärtan för migranter. Jag kommer nu vädja till svenska folket idag att ha tålamod med det som nu följer. Att öppna sina hjärtan för de mycket utsatta
människor som vi nu ser runt om i världen. Ett tal som många menar var en bidragande orsak till partiets fall i valet 2014. Moa Berglöf gick vidare efter den svidande förlusten med att bland annat jobba som kolumnist för Sydsvenskan samt starta ett konsultbyrå. Och förra året släppte hon boken Landsförrädare där hon riktar kritik mot Moderaterna. Hon har även i sina ledare för Sydsvenskan gått ut med hur hon bytt parti och numera röstar på Centerpartiet. Nu har den före detta talskrivarens bolag Östra Flygen gått i konkurs. Med mig för att kommentera detta har jag Rickard du kan knappt hålla dig från att skratta, din lilla jävel. Ja, Rickard, vad är din allmänna kommentar kring det här? Ja, till att börja med så får vi ju säga att vi vet ju inte exakt varför hennes bolag har gått i konkurs. Men det är klart att det kan ju ses som ett tecken i tiden att en nyliberal kommunikationsexpert har svårare att få jobb 2022. Nu har vi ju ett moderat parti som har samarbetat med Sverigedemokraterna och som gör precis tvärtom mot vad man gjorde tidigare. Och en av de saker som är intressanta med Moa Berglöf och Fredrik Reinfeldt. Men det är fortfarande en nyliberal politik. Jag trodde du var utbildad, Rickard. Det är ju det att de hade ett så oerhört starkt ogillande gentemot Sverigedemokraterna. Och inte bara mot Sverigedemokraterna som parti utan även mot den här viljan som svenskar kan känna att man vill leva i ett någorlunda svenskt tryggt Sverige. Det var bland annat så att hon kallade en reklamfilm som gjordes i det moderatstyrda Staffanstorp, alltså en reklamfilm om kommunen då, att kommunen skulle vara en trygg plats och där det bara förekom svenskar. Hon kallade den för nazistisk för några år sedan och det är lite märkligt. Vad skulle du säga att hon står för? Ja, nyliberalismen, när den slog igenom då i regeringen Reinfeldt, den kom ju till viss... Slog igenom med regeringen Reinfeldt? Gud. Du har fan ingen politisk koll överhuvudtaget. Jag har ju hållit på sedan fan 90-talet. Del av att ett ungdomsförbund, det moderata ungdomsförbundet, fick in sina politiker och sin politik i ett stort samhällsbärande parti som fick regeringsmakten. Och det var alltså ungdomsförbund, de förväntas ju vara idealistiska. De ska ha bråttom, de ska driva på moderpartiet och så ska moderpartiet liksom lugna ner er lite ungdomar, utan nu tar vi det lite lugnt här. Men här var det ju inte så. I alla fall inte när det gäller invandringen, utan nu var det principer som gällde. Och jag tittade lite här på vad hon skrev. Sverigedemokraterna gör ju tvärtom med sina ungdomsförbund. I en ledartext från 2017, alltså efter då att hon hade slutat jobba för Reinfeldt. Och då skrev hon bland annat så här, citat: som talskrivare åt Fredrik Reinfeldt under regeringsåren 2006-2014 var jag med bakom kulisserna och tillsammans arbetade vi för att Moderaterna skulle vara ett parti som stod för sina principer, som inte kompromissade med värderingar och som förstod att långsiktig pragmatism oftast är att föredra framför populismens tvära och förenklade kast. Slutcitat. Och det är ju så att vara principfast och att inte kompromissa om invandring till exempel, det är ju inte att vara pragmatisk, som om du säger att man ska vara samtidigt. För är man pragmatisk, då ser man till sakernas tillstånd. Man tänker, okej, vi är för invandring, men nu har vi haft för mycket, vi får problem, vi får sänka ambitionerna. Men här är det principfasthet som gäller. Vi håller ut vad som än händer och det har ju inte gått så bra, kan vi ju se. Han låter som han är en fucking nasse. Så gör man mer jävla dumt än vad. Jag orkar inte lyssna mer. Går som en nasse. Då är det en nasse. Ska vi se hur glada de är över att
Södermalm har sprängts. I natten mot tisdag, skedde ett sprängdåd på Södermalm i Stockholm. Men det är det nog ingen som har missat. För detta fick stor medial spridning i skattefinansierade public service. Och det är bra att sprängdåd uppmärksammas, men varför uppmärksammas vissa mer än andra? I år så har det på 17 dagar skett 18 sprängdåd. Det är mer än ett per dag. Men vanligtvis så brukar inte sprängningarna bli några huvudnyheter eller få en kvarts långa livesända program i radio. SVT och TV4 brukar inte skicka ut reportrar och kameramän till platsen för livesändningar. Så varför fick just det här sprängdådet så mycket uppmärksamhet, kan man ju fråga sig. Kan det ha varit för att det skedde i journalistmäckat Södermalm, som av en händelse också ett urstarkt fäste för vänsterblocket? För valresultatet 2022 visade att över 45% på Södermalm röstade på Miljöpartiet och Socialdemokraterna. I vissa enskilda valdistrikt på Södermalm så har Miljöpartiet sina högsta siffror i landet. Över 27%. Jag tänkte det kanske bara var Gerholms huvud som small. Just kopplingen mellan journalister och Miljöpartiet är något som är känt sedan tidigare och belagt i forskning. Journalistprofessorn Kent Asps undersökning visade att 42% av journalisterna sympatiserade med Miljöpartiet. Inom public service var stödet ännu större. 52% på SVT, och av Sveriges radiojournalisterna var det 54% som tyckte bäst om Miljöpartiet. Miljöpartiet är ett liberalt parti. Det är inget vänsterparti. Orkar inte höra på det här, eller? Och det här är också intressant. Det de gör som är så jävla konstigt, för eftersom Riks ägs av SD och SD har fått alla statsmannaposter och agerar skuggregering, så sitter de här fortfarande och gnäller på den nuvarande regeringen oavsett. Så de leker fortfarande opposition. Nästa gång ryker huset. Men jag har för mig att han bor på typ 550 kvadratmeter. Omkring i Sverige så drabbas folk av skyhöga elräkningar. Jag står här med en elräkning på över 7000 kronor för en villa i Stockholm. Och folk drabbas och det märks. Man har hört vittnen om att folk har behövt sälja deras hus, att de inte har råd att köpa mat i samma utsträckning och att folk har mellan 13 till 15 grader hemma. Jag ville prata med de här svenskarna som drabbas av de här höjda elpriserna. Så jag skrev i Facebookgruppen Energiupproret och undrade om det fanns någon som ville ställa upp på en intervju. Och jag hittade 2 stycken. Så här ska ni få kolla på 2 intervjuer med Lars och Hans om hur de drabbas av de höga elpriserna. Vad har du fått på din senaste elräkning? 3 400 kronor. Nej, 10 400 kronor på senaste elräkning. Och det är alltså, det är normalt sett på våra elräkningar så ligger vi på 3 000 kronor vinterhalvår. Så det är så jävla horribelt så det finns inte. Okej, det var inte han som hade det jättestora huset. Vem var det som han hade ju ett helt absurt stort hus. Ja, just det, här är den, ja. Gud. Piteåbon Thomas, enotan över 23 000 kronor. Thomas Burman med familj i Norrfjärden utanför Piteå värmer upp 550 kvadratmeter hus i månaden. När den senaste elräkningen kom höll han på att ramla av stolen. Ja. Ska vi se. Han har försökt dra ner på förbrukningen genom att sänka temperaturen i garaget och huset till 19 grader. Stäng av värmen i garaget helt och hållet. Det lär ju läcka som ett jävla såll. Fan ska du ha värme där inne för? Och 19 grader är ju inte så jävla farligt.
Nej, men här har han ju rätt, givetvis. En flyghangar? Jag ska kolla. Har han bild på sitt hus? Jag vill ju se huset. Ja, jag vet att det inte är något ljud på så nu... Här kommer bild. Vad fan, det var ju... Japp. Han bor i en flyghangar. Ja, det här är killen med 500 kvadrathus. 550. Jo, det har han ju säkert. Han värmer säkert upp ladan där borta också. Men det ser ut som att huset är ett vad säger man, egenbyggt. Står det el på bilen? Ja. Någonting el av det. Ingen snö på taket, nej. Curious, ja, jag tänker det med. Det är lite skillnad på det huset och ladan där borta. Men det ser ut som ett sånt här liksom ett egenbyggt hus är det i alla fall. Så det är ingen köpt villa. Byggindustrins övre medelklass. Nej, men de visar inte hur stort huset är. Men allt är ju tänt här. Inte här uppe då. Nu är frågan vad han har för typ av uppvärmning. För man har byggt det här själv, som jag tror att han har gjort. För det verkar inte finnas någon källare. Så har han ju någonstans ett pannrum. Bergsvärmepump, ja. Ja. Men jag vill inte se Kjell. Vem är den andra? Kjell verkar dum i huvudet. Hur mycket betalar den här då? Ja, man får hålla igen andra utgifter. Vi bor ju på landet, så då får man ju tänka på om man ska åka in till stan. Och vi har ju 2,5 mil in till stan, så man får verkligen tänka på om man ska åka någonstans också. För det är inte billigt där heller. Det har ju inte alltid sett ut så här, utan de har ju höjts på senaste. Vem tycker du att man ska hålla ansvarig för det här?
Ja, det förra regeringen med sitt vansinne med lägga ner kraftverk och hela den biten. Och Indoktrinerar är det, gubbjävel. Hopp. Ja, allt är förra regeringens fel. Stoppa ny oljeborrning. Ja, det är väl rimligt. Vart gjorde... Kan du peka på dockan vart den förra regeringen gjorde illa dig någonstans? Ja, gjorde den förra regeringen det illa i the fields? Alltså gud, hur orkar de producera så här jävla mycket? Och den där jävla tummen. Ja, ska han stå och prata? I takt med att elkrisen eskalerar så djupnar även debatten kring vem som bär ansvaret för att Sverige befinner sig i den sitt som vi gör idag. Nej! Det finns ingen debatt. Vi vet exakt vad det är som orsakar det här. Det är bara ni som håller på. Bara ni! Herregud, vilket jävla gnäll. Har jag Dick Eriksson för att gå igenom de senaste turerna kring orsak och verkan i energifrågorna och vem som verkligen bär ansvaret för att det ser ut som det gör idag. Vems fel är det egentligen? Och vi har ju hört epitetet klimatförnekare tidigare. Ja. Men i din ledare som du skrev igår i Samtiden så myntade du ett nytt begrepp. Elförnekare. Kan du utveckla det lite? Precis, men jag tycker det är bra. Vi hade en diskussion här på redaktionen och jag tycker det här sammanfattar väldigt bra vad det handlar om. Det är el. Ser alltid ut som att han håller på att strypa sig själv. Förnekarna. Och det handlar om flera typer av förnekelser. Han kan inte ens man sätta in förnekar från vänsterhållet att det har varit en politisk styrning som har orsakat de här chockhöjda elpriserna. Man säger att det är marknadsmässigt att kärnkraften lagts ner. Man förnekar att det finns en elbrist. För man säger att det exporterar ju el. Och man förnekar också att man har försvagat hela elsystemet. Och pratar inte om att man har tagit bort planerbar energi, vilket gör att vi eldar massa olja. Ja, Karlshamnsverket som vanligt, eller? Mm. Ja, det är just marknadsmässigheten som är problemet. Ja, vi vet det. Någon sa paddan i det susar i säven. Det är lite orättvist mot paddan i det susar i säven. Nu för tiden, va? Det är liksom oerhörda problem som har uppstått. Det är inte oerhörda problem som har uppstått! Att få se något erkännande, eller har vi, vad säger vänsterblocket om det här? Nej, en anledning till att det har blivit så tillspetsat just nu är att Dagens Nyheter i jul- och nyårshelgerna här har drivit en linje om att tack och lov har vi råd med höjda elpriser, och Dagens Nyheter har också haft en artikel om att det är marknaden som skapat den perfekta stormen. Alltså att det är ingens fel att de här skyhöga priserna har uppstått. Och
det har då Henrik Jönsson, YouTubern, reagerat på och gjort en väldigt viral nu spriden YouTube-film med det han har kallat Felen med elen. Så nu Henkeborg förmodligen en del av Riks också, antar jag. Det kommer bara ta några sekunder. Han är snart med i någon video. Han går igenom olika element i den här utvecklingen som har gett till de här chockhöjda elpriserna. Och då pekar han ju bland annat på att Miljöpartiet har skrytit med hur mycket de har jobbat för att lägga ner kärnkraften. Men kolla här. Frankrike och Storbritannien har också skyhöga elpriser. Intressant, de skyllde just SD på marknaden när det gällde priser på drivmedel. Ja, det och den skyhöga skatten. Det där har de tagit bort en del utav de tweeter när Miljöpartiet jublar över hur de har pushat och puttat Socialdemokraterna fram. Han ser ut som en blåsfisk alltså. Det bara... Tweets som faktakälla, ja. För sig, för att lägga ner kärnkraften. Och den här videon har ju då Annika Strandhäll, då, miljöministern häromdagen, reagerat på. Nu får du sluta. Det är ingen som är ansvarig för det som har hänt. Sossarna vill inte ta på något ansvar. Och det är ju oerhört anmärkningsvärt är det ju att liksom, man försöker stoppa eller vilseleda här debatten kring varför... Men det är ingen debatt. Det är bara ni som håller på. EU Energy Live. Euro per miljon. Vart hamnar Finland har gått ner 13%. Norge har gått ner. Ja. Det är lite olika. Oj. Oj då. Vad jobbigt. Ja, jo precis. Herregud, vilket jävla haveri det här landet har blivit. Ja, det nästan i alla fall. Ja, det är. Nej, norra Sverige är billigare. Men annars är det Finland i genomsnitt billigaste, verkar det som. Nu är Spanien är lite billigare. Och Portugal. Fan, ta sossarna. Jävla sossar! Exakt var det? Det är Skåne och Blekinge här. Nej, inte vad det ser ut som. Småland är ju den här. Nu kan inte jag elområdena. Men
Ja. I så fall har de halverat Småland då. Östergötland. Där någonstans. I så fall har de delat på Småland. Men det beror på skalan, jag har ingen aning. Och mitt i Halland. Ja, men då man har delat upp det ungefär som älgskötselområdena då. Just det var det jag tänkte på. Vi ska göra en sista grej då. Vi ska prata lite om Förintelseförnekelse. För det finns en grej jag tänker på. För jag såg den här tweeten idag. Ni som tror på Förintelsen, varför gör ni det? Det är givetvis en felaktigt ställd fråga. Är det ju. Men det finns en grej, det finns en anledning till att den här frågan ställs så som den gör. Och jag la ut det i den här tråden. En anledning är givetvis, eller som jag skrev, jag fattar ärligt inte varför förintelseförnekare inte lutar mer in på att den hände deras sjuka världen vinst. Och då svarar jag, det är tvådelat. Dels måste man sälja in att nazismen inte är så farlig egentligen, så det är inte så mycket vad som de egentligen tror på, utan vad de ska övertyga nya rekryter om. Och det handlar givetvis delvis om en maktkamp. Så om du har liksom som The Loyster Report, du har David Irving och du har lite utav de andra. De vill ju givetvis att deras ledarskap i rörelsen givetvis ska gå ohindrat. Så de producerar massor sånt material för att få folk att tro att förintelsen inte har hänt, så att de kan bygga upp rörelsen på något sätt på lögner. Det är en väldigt viktig grej för förintelseförnekare och nazister. För de vill inte ha riktiga radikalnazister som kan hota deras maktpositioner i rörelsen heller. Som det man försöker göra och lura in vanligt folk helt enkelt. Via konspirationsteorier. Ungefär som man har gjort med QAnon. Bland annat. Det är väl ett ganska bra exempel på hur man gör. Och så får du till slut upp en massa som gör att man kan försöka ta makten. Nu hoppas jag aldrig lyckas igen. Men det vet man ju aldrig. Men det är så förintelseförnekare tänker. Så man läser, det är därför det är viktigt för dem att sälja in nazismen som inte är en så farlig ideologi, utan att det bara är vanlig patriotism. Och det kan vara en lite det kan vara lite svårt att tänka sig hur det här fungerar, men det är ganska exakt så det fungerar faktiskt. Som typ Loyster Report går ju ut på att bevisa att gaskamrarna inte funkar exempelvis. Jätteviktigt med massa fina kemiska uppställningar och grejer skrivna av en inte-kemist, ska ni veta. Och så har det ju flera andra liknande grejer. David Irvings kändaste grej är väl hans fynd av Hitlers dagböcker som visade sig vara falska sen. Men det är en sån grej som fortfarande springer runt.
Ja, så det var väl det. I övrigt så har jag faktiskt inte så jättemycket mer att ta upp idag. Jag vill tacka er för att ni har varit här. Ja, Kanye West säger det. Hej klosterhans. Oh ja, det är de. De är väldigt förälskade i det. Det är väldigt viktigt för dem. Han och Björklund skrivit också. Blä. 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 Men ja, för det så önskar jag er en fortsatt trevlig torsdag. Så hörs vi förhoppningsvis igen nästa vecka. Och ja, jag ska raida PTV. Men vi hörs. Du springer över dit nu.